I denna genomgång ska vi beräkna utan räkna och kontrollera svaret. Och då har vi IA 2 gånger 4 upphöjt till 2. Det vill säga det här skulle vi kunna skriva ut som 2 gånger 4 gånger 4. Eftersom den här upphöjt till 2, det är exponenten och basen är 4. Då kan vi skriva det som en upprepad multiplikation. 2 gånger 4 är 8 gånger 4 är 32. I B-uppgiften då har vi 4 gånger 5 upphöjt till 2 plus 15. Här är det viktigt att börja med i rätt ordning. Multiplikation går före addition och vi kan också utveckla den potensen som vi har. Det vill säga vi kan skriva det som 4 gånger 5 gånger 5 plus 15. 4 gånger 5 är 20 och 20 gånger 5 är 100 plus 15. Detta är lika med 115.